målgång. Är det målgång? Ja, gratulerar. Ja, tack. Det är ashäftigt. Jag har ju bara sett dem här på foto förut. Det är första gången jag ser en sån live. Senaste 13 år sedan. Det är inte så ofta vi kör. Nej, det är så jävla främt. Ja, det är häftigt. Varmt och skönt det. Jag var tvungen att ta med en tröja. Ja. Jag har bara skjortan under. Ja, just det. Skjortan och tunn jävla jacka. Men funkar, du viktar bara. Ja, viktar. Och så skjuter jag här. Ja, just det. Jag får fram tyngdpunkten. Shit. Då flöjlar häcken. Så om du kraschar, då får du krypa ur och börja om, eller? Precis, då är det bara starta om. Fan vad häftigt! Det som är häftigt med det här, det är känslan i vinden, för att du ligger med en sån jävla kroppskontakt i vinden. Det är 0 centimeters... Ja, jag ser det, precis. Det där kan man släppa med händerna. Ja, exakt. Det finns ingen att släppa i sidled. Och så susar det. Man sitter inne i flygplans stol. Men om det blir otäckt då, hur stannar du? Ja, det går inte. Det är underbart. Helt underbart. Utan det, när man har fart framåt, då försöker man vrida så här då, så att man går 90 grader mot vinden. Ja. Mot åtvikten. Ja, just det. Då blir det som en klapp. Är det Graninge som har sytt det? Ja, i alla fall steget. Ja, jag menar det. Det är du som har byggt allt? Nej. Jag vet inte om det är Anders eller om det är Graninge som har byggt det. Som har byggt det. Jag har fått ärva det här. Ja. Som blev till åldern och som gick hädan. Vi kör igen då! Ja. Okej. Okay. 3-4 minuter då. 3 minuter. Ja, det är 5 minuter.